Idag ska vi prata om någonting jag tror alla hör överallt just nu, inflation. Så vi ska försöka gå igenom lite vad är inflationen och hur påverkar det oss i vardagen. Så med oss idag för att reda lite i de här frågorna har vi bjudit in en kunnig gäst. Välkommen Torbjörn. Tack så mycket, trevligt att vara här. Idag ska vi snacka om inflationen. Och även om det är ett ord man kanske har hört mycket så kanske man inte riktigt vet vad är inflationen och hur påverkar det oss. Så jag tänker att det är en ganska stor fråga så vi kör väl igång på en gång. Absolut. Inflation är ett begrepp där vi tittar på hur den allmänna prisnivån i samhället stiger. När den stiger, då kallar vi det för inflation. Och det handlar egentligen om att de pengarna som vi har räcker till färre varor och tjänster att handla. Så vi blir i princip fattigare när vi har en inflation. Kan du också berätta vad är den allmänna prisnivån? För jag tror det är någonting man hör ganska mycket men man kanske inte använder det till vardags. Så vad betyder det egentligen där? När vi pratar om den allmänna prisnivån så menar vi att det är en prisuppgång som sker brett i samhället. Det är alltså inte bara någon enskild vara som stiger i pris eller att det är kanske en viss grupp av varor som stiger i pris. Utan vi menar att det sker brett i hela samhället. På alla områden så stiger priserna. Och då pratar vi om att den allmänna prisnivån stiger. Och hur mäter vi då det här? Inflationen mäts egentligen, det är Statistiska centralbyrån som mäter detta. Och det man gör är att man utgår från det de kallar en varukorg. Man tittar då på ett genomsnittligt hushåll, hur mycket de så att säga, konsumerar av många olika varor. Och sen så väger man ihop de varorna och så jämför man då hur har prisnivån stigit. Ofta använder man det från ena året till det andra. Att hur mycket har stigit oktobers varukorg i år jämfört med oktobers varukorg förra året. Och då får man en prisökning och det är det vi kallar inflation. Men jag tänker man hör överallt nu att inflationen är väldigt hög. Men hur hög är den egentligen? Om du hänger med mig nu så ska jag bara visa hur den har utvecklats över tid och även hur hög den är nu. Ja, här ser vi nu ett diagram som visar utveckling av konsumentprisindex, KPI, det vill säga det som mäter, alltså ett sätt hur man mäter inflation. Och vi har här i början, diagrammet går från början på 1980 fram till dagens datum. Vi ser också att kurvan ligger rätt hög här. Vi har inflation kring 10% någonstans här i stora delar av 80-talet. Under mitten av 90-talet så går det ner. Vi har en ganska stabil inflation kring 2%. Det går visserligen upp och ner men den är ganska stabil. Men vi ser här i slutet, när vi börjar närma oss för ungefär ett år sedan, så ser vi att det är någonting som händer och inflation stiger uppåt. Och idag har vi en inflation på 10,9% mätt som KPI. Och det innebär egentligen att den här varukorgen som jag pratade om tidigare, det innebär att för ett år sedan så kunde du köpa den varukorgen för 100 kronor. Idag kostar den drygt 110 kronor. Så egentligen är det så att mina pengar är lite mindre värda? Dina pengar är lite mindre värda. Eller i det här fallet ganska mycket mindre värda mot vad vi är van de senaste 20-30 åren. Och jag hörde också att du nämnde en siffra här, 10,9. 10,9 ja. Jag vet också att det finns en annan siffra som man ofta hör om. Ja, det finns två siffror som är ganska vanliga i debatten. Det ena är KPI, det som vi hade på diagrammet här, som idag är 10,9%. Men ett annat mått som man använder väldigt vanligt och väldigt frekvent nu återkommande, det är det som kallas KPIF. Och det är alltså konsumentprisindex med fast ränta. Och det man har gjort då är att man har tagit bort effekterna som blir av höjda räntor i ekonomin. Och så tar man bort dem ifrån den här varukorgen. Vad är det som orsakar ökningen i varukorgen? Och så tar man bort ränteökningarna. Och då ligger ökningen lägre. Så ligger den på 9,3% idag. Nu har vi gått igenom lite om det här, men hur hamnar vi här då? Det finns flera olika förklaringar till varför vi hamnar just här och har sån hög inflation nu. En effekt handlar om att under pandemin så hade vi problem med flödena när det gäller varor över hela världen. Det vi kallar för flaskhalsar, vilket gjorde att det var brist på vissa varor. Det gjorde att priserna steg eftersom efterfrågan var större än utbudet. Samtidigt så hade vi också i början på ungefär förra hösten någonstans så hade vi problem med energi. Och elmarknaden i Europa och i Sverige hade brist på elektricitet vilket gjorde att priserna steg. Och sen kom kriget i Ukraina. Rysslands invasion gjorde att både på grund av att det var problem med livsmedelstransporter ifrån Ukraina plus att vi också från EUs håll satte in restriktioner gentemot
Ryssland när det gäller energi. Så det var brist på energi, vilket gör priserna på energi steg ännu mer. Och jag tänker, nu har vi ändå fått en ganska stor förklaring till hur det ser ut idag, vad är inflation och hur fungerar det och sådär. Men hur kommer det här påverka oss framåt? Det är lite olika beroende på hur man ser hur länge det här kommer att hålla på. Kommer vi ha en lång inflation under en lång tid eller tror vi att det här är övergående? Men inför avtalsrörelsen så står ju vi måste vi fundera på, kommer det här, vad händer om vi kräver höga löneökningar? Hur höga kan vi kräva utan att vi är orsak till ytterligare inflation så att säga? Och där någonstans så väger ju vi lite grann och funderar på vad är det bästa för medlemmarna på kort sikt kontra lång sikt. Men är det också så att då behöver vi alla hjälpas åt när det kommer till den här frågan? Absolut. Ska vi inte, det handlar inte bara om att en grupp ska stå tillbaka eller på något vis ta hänsyn till inflationen. Utan det handlar om att alla, det handlar alltid från att vd:ar ska inte öka sina löner. Det handlar om att företagen ska inte ta ut massa vinst. Utan alla i så fall måste ju ta ansvar i den här situationen. Och det gäller arbetsgivare och det gäller arbetstagare för att se vart vi landar någonstans. Ett gemensamt ansvar vi har. Och där får vi inte heller glömma politiken. Politikerna har ju såklart ett stort ansvar att se till så att den här inflationen inte späds på med vissa åtgärder som de håller på med och tänker sig införa. Så att det är ett gemensamt ansvar som alla har. Och det är klart att inte Kommunal själva ska ta det här ansvaret. Det ska vi göra gemensamt i hela samhället. Tack Torbjörn för att du ville komma och prata lite inflation med oss och förklara det här begreppet. Tack för att jag fick komma. Och ni vet om att ni har möjlighet att kommentera och även tycka till om dagens avsnitt. Eller om det är någonting ni vill att vi ska diskutera längre fram, så ses vi när vi ses.